Tjena alla, det är Abbas igen och välkomna till en till Happy. I den här videon tänkte jag faktiskt spränga en TNT-kub, bara för att det är kul. Okej, vi kör. Let's do this. Okej, det var första, Okej, det var andra, Jag klarar det! Oj, shit! Det var en sån där. Det var en sån. Gud! Det här är alldeles så... Nej, han kan gå över bron! Hjälp! Åh, tack gode gud. Jag hade kunnat få en CD, då. Eller, inte CD. Vad heter det? LP? LSP? Nej, men en sån här LP-platta. En sån kunde jag få. Men det fick jag inte. Synd nog. Det är ett bra sätt att få resources på det här i alla fall. Även om det inte är... Jag tyckte väl att jag gjorde någonting. Och det här börjar bli väldigt farligt. Och så sprängs du naturligtvis i min fina grotta. Åh, gud, vad jobbigt. Äta måste jag göra med. Jag har alltid tyckt att det där ljudet är väldigt roligt på något sätt. Shit. Oj, där kommer de. Här en till låda. Kom igen. Take that ammo. Oj, shit. Här kommer de. Gud. Kom igen, flare. Tack. Okej. Det går ju bra det här. Shoot. Oh shit, han har varit färdig igen. Ja. Och där. Shit, nu har jag lite liv alltså. Ah, flare. Okej, kom igen. Så. Det går ganska bra. Jag tror nästan att jag skulle ta shotgun istället. Okej. Och där, kom igen. Bra, då tillbaka nu. Sju team. Där. Någon mer här. Åh, där var en. Såna! Bakom mig. Det är någon mer här. Där igen. Så. Ammo. Kör vi. Där borta är de. Haha. Du behöver inte se någonting. Kom igen. Här har en fågelskan. Heavy duty flashlight. Eller lantern. Åh, gud. Jag tyckte jag såg honom där. Där igen. Kom
Ja, där så, tack. Åh gud, han kastar på mig. Jag har inte ens laddat. True, true. Sant. Kom igen. Så gud med shotgun, hon dödar ju flera stycken på en gång. Där. Kom igen. Här är asgrymt! Där kommer de! Shit! Så skjut! Där! Nej, han dog inte! Han dog inte! Han dog inte! Där! Det sket sig med. Skitsamma. Måste allting vara perfekt, eller? Nej. Nu kanske man ändå kan se igenom lite bättre. Ja, nu tycker jag ändå, nu ser det bra ut, så nu skiter vi där. Gå upp. På något sätt har det skit i sig där så att man inte kan komma upp. Ja, det får duga. Det kanske inte är perfekt, men skitsamma. Det är första akten. Man ska snacka med dem där. Akten ska heta... Först... Maten... Har... Först... Funnit. Någonting. Ja, det får du. Ny akt. Den här akten, vad ska den bestå av? Jag tror ändå vi ska ha... Innan jag går vidare till akt 2. Vi måste ändå ha någon bonde som sköter de här djuren, tror jag. Det känns dumt som bara är där, liksom. Så. Ja, så. Nej, vänta nu. Ha sorterat efter. Här ska det stå bonde. Den såg inte så jättefin ut, men den har bonde i namnet, så det måste vara en typ av bonde. Egentligen ska man ju spara bomberna till bossen. Okej, okay, dö. Die! What? Vad händer nu? Det var någonting som var ovanför mitt huvud, men jag såg inte vad det var. Typ några pilar eller någonting. Jaja. Spindlar! It's Spider-Man! Less Spider-Man! If I may ask. Så. Die. Die, sucker! Går det in? Nej. Det kan vi inte. Jag har inte kommit till det här guldrummet än. Så jag har ju någonting att se fram emot. Jag hoppas det är technology. Då blir jag jäkligt glad. Då kommer jag hoppa upp och skrika något roligt, typ. Då kommer jag bokstavligt talat resa mig upp och typ skrika marshmallows över hela mitt rum. Nickel. Vad är det här? Nej, den kan vi inte öppna. Vad många rum det var. Här var det mycket bombgubbar. Okej. Nu händer det där igen. De där pilarna. Jag kan inte gå upp dit. Jag har ingen nyckel. Säg att det finns en nyckel här. Jag måste veta en nyckel. Här måste jag få en nyckel. Annars blir jag riktigt sur. Kom igen. Kom igen, dö! Så. Nej, jag vill ha nyckel. Jag kanske kan köpa nyckel. Hoppas jag kan köpa nyckel. Nej, just det, jag kunde inte komma in dit för att jag hade ingen nyckel. Så var det. Gud, vad störande. Ah, det var synd. Okej, vi börjar. Ninja, okej. A level may by Daleka. White Force Green. Okej. Då kör vi. Ingen fara, mitt barn. Ingenting kan hända dig så länge jag är med dig. Förlåt, jag kanske överdrev lite när jag sa det där. Men... från och med nu ska ingenting ont hända dig. För jag har koll på det här. Au! Sorry. Okej. Oh,
Förlåt, förlåt! Åh, oh, det här ser inte trevligt ut. Men vi bara gör så här. Okej. Nej, men. Du måste skämta, mamma. Här gör man allting för att mitt barn ska ha det kul. Och vad får man tillbaka? En massa svärd i röven. Så är det hoppet. Haha. Gud vad coolt. Okej. Oh shit. What? Okej. Au. Amen. Det här är svaret. Haha. Jag tror jag kommer på ett knep för det. Förlåt mitt barn. Du får ligga där. Det är bättre det. Då dör han ju inte. Wow. Oh shit! Nej! Det där var åtminstone ganska nära. Det måste ni hålla. Okej. Okay. Oj, vänta, jag överlevde! Nej, du gör inte. Jag kunde ha överlevt. Wow! Det är ganska snyggt då när jag gör den. Det måste ni hålla med. Kör snabbare. Jag lever! Kör! Du kan klara det! Jag lever! Boss level. Jag springer till boss level nu för då blir jag arg. Kom igen! Vad händer med barnet? där ligger han. Det är ingen mening mot med honom nu. Skulle han inte tycka om. What should I make next? Ninja 2? Or something else? What happens when I go to this hole? Det hände samma sak som med det andra, bara att jag fick en peng till och med.